Hår. Kalufs. Rött hår. Frisyr. Könshår. Hår. Kroppshår. Frisyr. Håret. Lugg. Hår. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt i den här serien om konst och hår. Och I det här avsnittet så tänkte jag prata mer om Bror och hur bröjort lockar fram hår ur olika material. Bror han blev med tiden en mycket skicklig målare och också en fantastisk tecknare. Men det var faktiskt till skulptör han utbildade sig. Och Sin första formella utbildning fick han på konstakademin i Köpenhamn. Precis som vid många av de här akademierna så fick man börja med att titta på antik konst. bro gjort fick då göra kopior av kopior av grekiska och romerska skulpturer. Och Det tyckte han inte alls var särskilt roligt. Han vill istället jobba med levande modell. Så han flyttar till Paris. Och själv skriver han att hans egentliga liv, det med konsten, det började vid ankomsten till den franska huvudstaden i januari 1921. Han skriver in sig som elev på konstskolan Académie de la Grande Chaumière och blir elev till den franske skulptören Antoine Bourdelle. När bror kommer till Paris då har det börjat bli populärt för skulptörerna att själva hugga sina verk. Tidigare konstnärerna ofta byggt upp sina skulpturer av lera eller gips. Och sen anlitade man en stenhuggare för att helt enkelt överföra eller kopiera verket till det slutgiltiga materialet. Marmor, eller alabaster, eller kalksten eller vilken sten man nu ville använda. Ett annat sätt är förstås att gjuta sina skulpturer. Men för Bror passade det alldeles utmärkt att hugga sina egna verk direkt i det slutgiltiga materialet. Utan att göra någon skiss först. Skulpturen bredvid mig här, Flickhuvud i tall från tidigt 1920-tal är ett utmärkt exempel på hur Bror använde materialets ursprungliga form och karaktär. När han har jobbat med håret så har han använt sig av träets ådring för att frammana känslan av det mjukt fallande håret trots att träblocket är ganska hårt och kantigt. Det är egentligen bara runt ansiktet som han har bearbetat det här trästycket och förändrat dess ursprungliga form. Här blir träet också lite ljusare som en, en kontrast till det lite mörkare håret och ytan som är här på sidan och bak till. Bror Hjort har också tagit fasta på den spricka som fanns i träblocket och låter det vara det som skiljer hårets fall från ansiktet. I det här kvinnohuvudet i fransk kalksten från 1923 så kan man se hur Bror Hjort har använt stenens volym för att åstadkomma flickans fantastiska flygande hår som liksom växer fram bakom ansiktet. Tittar den nära så kan man se tydliga märken efter verktygen som Bror har använt. Han har huggit väldigt grovt här och intrycket är närmast som om stenen egentligen är helt obearbetad. Även i den här skulpturen kan man se hur Bror har tagit vara på den ursprungliga formen och hur han har sett hur den här volymen bildar en flickas hår och hur han har plockat fram ett ansikte i ena delen av stenen i en ganska låg relief, som står i kontrast till det här stora bulliga håret som växer fram bakom ansiktet. Tittar man nära på ytan i den här skulpturen så kan man se att Bror har huggit tvärt in i nästan som ett zigzag-mönster över ytan och på så sätt skapat en livfullhet åt volymen. Och då Helt enkelt ge illusionen av ett stort och burrigt hår. Kubistisk flicka är ett annat verk från tidigt 1920-tal men här har Bror jobbat på ett helt annat sätt. Här har han tittat på sin modell och på hennes kroppsdelar och sönderdelat henne så att säga i mindre beståndsdelar och byggt upp hela skulpturen igen av geometriska volymer i naturlig skala. Där han tidigare hade reducerat i sten och i trä så är känslan snarare här att han har adderat, att han har lagt på. Han jobbade från början med den här skulpturen i lera och man kan lätt föreställa sig att konstnären har lagt lerdel till lerdel nästan som om man har murat upp den här kroppen, som en byggnad. Just den här skulpturen som ni ser på nu, den är i gips gips. Han göt helt enkelt av sin lerskulptur och senare har den också gjutits i brons. Tittar man närmare på skulpturens hår så har gjort förenklat och stiliserat modellens frisyr. Han har tittat på olika delaspekter av håret och fogat samman dem med helheten. Och tillsammans ger man en bild av hennes verkliga hår. Om man rör sig runt skulpturen så ser man i nacken en ganska stor klossartad form. Bara en liten utstyckande rundad form ger håret lite mjuk bullighet. Gissningsvis har modellen haft sitt hår uppsatt i en stor hårknut. Från sidan så ser ju faktiskt håret nästan ut som en hjälm på hennes huvud. Den kubistiska flickan har inte bara hår på huvudet utan hon har också en ganska tydlig frisyr lite längre ner. Även här har Brort jobbat med klossformer. Jag tycker nästan det ser ut som en upp- och tre trappstegspyramid. Lite grann som ett inkatempel. Jag tänkte prata mer om kroppshår och könshår i ett senare avsnitt. Och Såklart utifrån Bror konst, men också ett bredare perspektiv som inkluderar historia och ideal. Nåväl, Bror kommer att stilisera håren på sina skulpturer allt alltmer. Ett exempel kan vi se här från 1930-talets mitt, Ängelbrekt med näven där Frihetskämpens hår, mustasch och skägg ligger i ganska tydliga fåror. Om skulpturen har Bror förresten skrivit att min ängelbäkt har min egen potatisnäsa och mitt långa och stripiga hår har slagit ut genom hakan och blivit skägg. I det här porträttet av sonen Ole från 1940-talet så ligger håret välkammat och väldigt prydligt på gossens huvud. Tittar man nära på favoritmodellen Margits hår i den här skulpturen så, så ser det nästan ut som en plöjd åker. Håret är uppbyggt nästan som av triangelvågor. En av mina personliga favoriter när det gäller hår i bror är den här skulpturen, Flicka med hund, från sent 1950-tal. Här är abstraheringen och stiliseringen av håret ganska långt driven. Och om man tittar på hundens svans kan man säga att den har blivit som en spiral som liksom vrider sig runt hörnet och som kontrasterar mot den annars ganska fyrkantiga baksidan där till och med flickans stjärt har blivit väldigt klossformad. I sina sena verk så går Bror tillbaka till en del av experimenten han gjorde när han försökte göra rundskulptur genom att behandla varje sida av blocket som en relief. Och visst kan man väl känna igen en del av den kubistiska flickans abstraherade former i den här skulpturen. Ja, den här gången handlade det framförallt om Bror och om hans skulpturer. Om du har frågor eller funderingar, önskemål eller kommentarer så får du hemskt gärna lämna det i kommentarsfälten. Jag hoppas att du har tyckt att det har varit roligt och att vi ses igen. Tack för att du har tittat!